första advent. Imorgon. Pepparkakor. Ja, ikväll så ska vi också få höra Benny Andersson spela. Och så kommer Einbusk Singers hit efter sin föreställning More Amore. Och så Ernst Hugo Järegård som ska berätta en godnattsaga för oss. Dessutom Egg and Alice från England. Och så har jag gjort ett reportage om två killar som har tre AIDS-sjuka barn som fosterbarn. Välkommen! Imorgon så är det World AIDS Day och det innebär att hela världen uppmärksammar sjukdomen AIDS. Det ska vi också göra ikväll, så att det kommer att bli ett lite annorlunda program än vanligt. Om en stund så kommer Ebbe Karlsson hit och också professor Sven Britton som är chef för Roslagstulls sjukhus. På senare år så har vi ju fått lära oss hur viktigt det är att använda kondom. Jag har också läst i tidningen om hur man gör när man försöker lära ungdomar hur man gör. Men tyvärr så finns det ju alltid de som missuppfattar information. Varför ska den här? Om man får lust att göra det. Såg ni? Känner ni igen mig? Det är jag som är han. Som var med i tvn och drog en kondom genom näsan och fick ut genom munnen. Och det har jag gjort en gång för mycket. Men jag kunde inte veta att programmen skulle gå i repris. Och det har lett till att tante stoppar mig hemma på gatan i Gårdsten i Angered. Det är du, va? Det är du, va? Det är du som stoppar in den där, som suger in den där. Du är ganska söt när du gör det, men det är du som suger in den där in i gommen, va? Det är du, va? Då säger jag ingenting. Utan jag bara gör. Så fattar de. Och barnen hemma i Angered, de har gett mig ett smeknamn. De kallar mig för... Gummimanne. Mamma, jag vill ha såna byxor som gummimannen har, mamma. Mamma, jag vill äta A-fil som gummimannen äter. I och för sig har jag gjort bort mig en gång. Och det var när jag skulle vara tomte för mina grannar. Jag tänkte, varför ska de ha tomte? De har väl ingen tomte i Angered i vanliga fall. Men i alla fall, jag var ju tvungen att göra någonting. Så jag gick in, men så hade tvn gått sönder så de kunde inte kolla på Kalanka. Jag tänkte, varför ska de kolla på Kalanka? De brukar ju inte kolla på Kalanka i vanliga fall. Men jag var tvungen att göra något så jag slet fram kondomen. Och jag kan erkänna att det var inte lyckat. För det fanns inget glidmedel på kondomen så den fastnade i näsan. Och jag sög in skägget i näsan och då kände ju Tito 7 år igen mig. Så Tito ställde sig upp. Mamma, kolla, det är gummimannen! Sa han. Nej, men jag tycker det har gått överdrift där. Att jag stoppar in den i näsan. Det är... Jag menar, snart kommer AIDS-delegationen be mig ställa upp på deras nya reklam. Gör som Kolleinar. Dra en kondom genom näsan så har ni fan ingen lust att ha sex än. Ja, nej. Jag är en fejkad makeup, eller? Jag tror Stina ska ta över nu. Ja, jag säger bara en sak till vårt tal. Hon har varit Europamästare på BMX-cykel. Hon är djuphavsdykare och hon kör en Harley Davidson. Han kan spela 100 instrument. Och dessutom så har han spelat in deras debut-LP hemma i deras eget kök. Och de heter Egg and Alice. Jack Malloy came up to me at a party on the hill. Sad expression on his face. He said, though it grieves me so, I've been asked to throw you out by the owner of this place. I said to him, I wonder how come you can turn on a friend. Thinking so sad, and we may never be the same again. No, please don't tell me I'm an Indian. No, please don't tell me we may never be the same again. And if you tell me I'm an Indian, you're an Indian too.
you're an Indian too. For several years I have been on the edge of every scene, a stranger in my town. And even though they say hello, they would not be seen with me. I guess they never know. Oh, I wonder how come they can turn me away. I think it's so sad, we may never be the same again. No, please don't tell me I'm an Indian. No, please don't tell me we may never be the same again. And if you tell me I'm an Indian, and you're an Indian too, and you're an Indian too. I used to spend my money on trying so hard to drink for you, my friend. And sometimes I just sit and call every number on the wall. It gets you in the end. Oh, I wonder how come they can turn me away. I think it's so sad, and we may never be the same again. No, please don't tell me I'm an Indian. No, please don't tell me we may never be the same again. And if you tell me I'm an Indian, you're an Indian too, you're an Indian too. No, please don't tell me I'm an Indian. No, please don't tell me we may never be the same again. And if you tell me I'm an Indian. Kalle och Göran här, som vanligt. Och slipper du inte. Inte en chans. Nej. Vad ska ni prata om idag då? Va? Ska ni inte prata? Vi pratar om tabun. Tabun är saker och sysselsättningar som är förbjudna. Sånt som känns så farligt. Att man inte ens vågar prata om dem. Ja, jag vet inte sådär faktiskt. Det är ingenting man pratar om liksom. Nej, tabu verkar vara någonting som är ganska personligt för var och en. Säga elaka saker som man inte har belägg för. Ja, det är kanske sex kanske om man säger så. Onanera till exempel. Det är förbjudet ämne. Hos naturfolk, där männens stil är ofta menstruation tabu. Kvinnor som har mens talar man inte med. De får bo i speciella hyddor utanför byn. Så är det ju inte idag. Man säger väl inte att man har mens direkt till, om man precis har träffat någon kille, det gör man inte. Det är lite ofint så där, att prata om lite känsligt kanske. Det är helt naturligt visserligen, men ändå så pratar man inte om det. Då går vi! Kroppsvätskor överhuvudtaget verkar vara tabu. Man säger inte att man ska gå och kissa, man säger att man ska gå och tvätta händerna. Eller så säger man bara ursäkta. Fast nyfikna är vi. En del säger... Ska, gjorde du det stora eller det lilla? Eller ännu värre, gjorde du nummer ett eller nummer två? Sprit är oerhört tabubelagt. Nästan alla super, men ingen vågar erkänna det. Alkohol tycker jag inte om. Det är en svår fråga i er. Det tror jag många som smyger, för de vill inte erkänna det, att de dricker. Att erkänna att man super är att erkänna att man tappar kontrollen. Och att tappa kontrollen är tabu. De flesta sjukdomar är inte tabu. Tvärtom, det frossas i övervikt och förkylningar i särskilda hälsobilagor. Men obotliga sjukdomar, som cancer och AIDS, pratar man inte gärna om. För de har man ingen kontroll över. Alla kissar, släpper sig och dör. Men ändå är det liksom ingen som gör det ändå. Bara i princip. Nästan allt som har med människokroppen att göra verkar besvärligt. Vi tänkte tala om din kropp. Ja. Utstöter en ljud ibland. Ljud? Ja. Ja, det gör väl allas kroppar ibland kanske. Det är väl så att vi kan datorisera och kontrollera det mesta här i världen. Men den gamla människokroppen får vi dras med. Med en massa omoderna utsöndringar.
Därför skäms vi för kroppen. Vi är den som hickar eller rapar vid en middag. Snart kanske det är tabu att blinka. Eller att andas. Vad är tabu för dig? Steven Lofton och Roger Croteau, de jobbade på ett sjukhus i Miami där man vårdar barn som har AIDS. Och de såg hur de här små barnen blev sjukare och sjukare och ingen kom och hälsade på dem, därför att antingen så var deras mammor döda eller försvunna. Så de började tala om de skulle ta hem ett barn och ha som fosterbarn. Men det var inte så lätt att fatta det beslutet. So we talked about it, we discussed it, we looked at finances and... Argued about it? Somewhat. Yeah. because it was, you know, giving up a lot as far as a single lifestyle and what have you. But overall we did have the same compassion for the children. And you knew these special... No, not really. Not when we were... Not during this discussion. Mm-hmm. We hadn't met them. Actually, we had met... A couple of them, but we hadn't had any child in mind at that point. Our three children hadn't actually been born when we were still discussing this. Right. So we decided that we were going to do it, and we were going to take one child. One child? Yes. Yeah. Three children later, here we are. So we had, what happened? Well, Frankie came to us in August, Tracy in September, and Ginger in April. So why is that? I mean, how did one become three? Yeah, you know, once we bit the bullet, it was, you know, what's the difference between one and two? And then two and three, and then after three we realized what the difference was. Yeah, come on, Brian. Yeah. Rolling, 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 roll high. Alla tre barnen kom till Steve och Roger när de var ungefär ett halvår gamla. Frankies mamma hade AIDS och dog kort efter hans födsel. Tracys mamma var prostituerad och narkoman, hon är också död nu. Ginger vägde bara 1200 gram när hon föddes. Och mamman som var prostituerad och narkoman, hon försvann från sjukhuset och lämnade Ginger kvar där. Hon hade både syfilis och fullt utvecklad AIDS när hon föddes. Och dessutom så var hon kokainist. Och det gjorde att hon var väldigt irritabel och orolig ända upp i 1,5 års åldern. Nu är hon 2,5. Hon mår efter omständigheterna väldigt bra och hon går på ett slags lekis för barn med särskilda behov varje dag i några timmar. Open and shut. Open and shut. The doors on the bus go open and shut. All through the town. The wipers on the bus go. How did they react when you came with Ginger to school? At first, well, they loved her just as a baby. And then her history was secondary. They were very, very inquisitive because they did not have anyone before with AIDS in her school and didn't know anything about it. But they're so accepting, and they deal with so many chronic debilitating diseases. This is just another that is adding to their list. Is it okay for my kids to play with your kids? Sure. Is there no risk whatsoever, whatever happens? Well, there's no risk as far as casual contact. I mean, there's only a couple ways that AIDS can be gotten, and that's, you know, blood-to-blood contact. And, you know, and that's not going to happen when children play. Exactly. If blood-to-blood contact does happen in child play, you've got a serious problem secondary to the transmission of blood, so it really doesn't come into play. But there's no transmission through saliva, through intimate contact, you know, children crawling on each other, nudity, none of that. So there really isn't a problem. And of course, any of the opportunistic infections that could be contagious aren't present in our children at this time. Usually there's a higher risk for the children with AIDS playing with other children. I am much getting, more concerned, you know, about our a kids. Childhood disease or some infection from them than our kids giving someone else something. How did your relatives react when you told them that you were going to adopt AIDS? Better than I thought. Mm-hmm. Well, yeah, it was kind of funny. My mom, I called her, and I just said, you know, Mom, I have a baby. And she said, oh, did the dog have puppies again? And I said, no, it's a real one. She said, oh, okay, well, what are you doing? I told her that I took it home from the hospital and what have you. Okay, and she was really unsure.
but she just left it at that. So about a week later, I called her back to let her know that the child was black, which was a little surprise for her. So then another week went by, and then I told her that the baby had AIDS. At that point, she just said, well, are there any more? Anything else you want to tell me? I said, no, I think I've broken it in nicely. However, about a week later, she sent me a check, like, for $100 to buy something for the children. And since then, they've come down. They've asked a lot of questions, but they're part of the family. When you moved in here, a gay couple with three black kids with AIDS, how did the neighbors react? Oh, we got some looks. There was a lot of blatant questions, people coming right up, you know, what's going on. And a lot of the questions I didn't feel I really needed to answer. Initially, I went to all the neighborhood meetings with Steve, went to the Crime Watch meetings. People got to know us, they got to know the kids. So now we're part of the neighborhood. Open. Steve och Roger har alltså tagit Frankie, Tracy och Ginger som fosterbarn. Och de får ersättning för deras uppehälle av staten, det är alltså Florida. Och så får de barnens sjukförsäkringar betalda och deras mediciner, det var väldigt mycket mediciner, AZT och annat. Som naturligtvis kostar massor med pengar som de aldrig skulle ha råd med annars. Roger har nu en administrativ tjänst på sjukhuset och Steve, han är hemma på heltid. We're co-parenting. We both do the same thing. I'm home all the time with the kids, so of course I do a little differently, but Roger does everything that I do, and I think I do everything that he does. No one has any one role assigned to them, and the kids get all the same care from both of us at the same time, so it's easier on both of us. No one's stuck doing the diapers, and no one's stuck doing the laundry, kind of a thing. So in that way, you're a much happier couple than a lot of... Oh, I think so. Absolutely. What will they start asking questions? You know, but where is mommy? Mm. Mommy's dead, and I'm daddy, and that's and it. And why are you two daddies living together? Because we all love each other very much. That's not a problem for you. Not at all. No, it's not something. I mean, we'll answer it honestly, and that'll be it. And I think when we answer it honestly, they'll just accept it as a fact, and that's it, I would imagine. If they don't, we'll work on it from there. But I'm not concerned at all about it. When do you enjoy being fathers or parents most? When's the most bedtime. Yeah, their bedtime. I agree. It's hard to say. Well, it's just little things, like you come home and all of a sudden you have the pack coming to greet you, and it's like someone misses you. It's kind of nice. There's just a lot of little subtle things that happen that you just don't experience if you're not a parent. When out of the blue they just run up to you and hug you or climb up on you or just want you, or just want to show you something. All those little things that just add up. Did you never, at any stage, regret? No, I haven't. I haven't either. I mean, I wouldn't have changed it or anything. I'm thrilled. I don't know what I'd do now without them. Have you been discussing what you are going to do if one of them becomes very sick? No. We don't have any definite plans, but. Our main philosophy is to keep them at home as much as possible. I mean, our goal is to never have them admitted to the hospital, regardless of what happens. In the end, in a terminal state, sure, I'd much rather have them at home. And if they're going to die, yeah, I would much rather have them die here at home. You know, to provide a hospice environment or whatever we could here at home, visiting nurse, whatever services we'll need, of course, we'll take at home. But our goal is to have the kids stay with us and provide them with a quality home life, regardless. But can you actually understand that they will never be grown-ups? Well, most children with AIDS are going to die. When? We don't know. Someone described it very succinctly to me once. It's like living with a time bomb, and you hear it ticking,
and when they're well, it ticks very low. And if anything is happening, you hear it ticking louder and louder and louder. And that's what it's like. It's like living with basically a time bomb that, for the most part, we've been very fortunate. It's ticking very low. Sometimes I feel like I'm only a child. Sometimes I feel like I'm more than a child. Sometimes I feel like I'm more than a child. Long way from my home. Sometimes I wish I could fly like a bird up in the sky. Tack ska. Sven Britton och lilla Cleo, apropå hundar. Ebbe, du har själv AIDS. Hur reagerade du när du såg det här reportaget som vi visade? Ja, egentligen är väl reportaget inte ett reportage mycket om AIDS, utan om människokärlek. Mm. Om världen hade fler sådana där lirare så skulle det vara världen vara bättre att leva i. Mm. Det var ganska häftigt att se faktiskt. Vad säger du, Sven? När det gäller de här barnen och deras framtidsutsikter. Jag ringde faktiskt i förrgår och kollade hur läget var och de mådde väldigt bra nu. De gick på dagis alla tre nu. Men vad har de för framtid? Innan jag kommenterar får jag bara först tacka Ebbe Karlsson för att du har kommit hit ikväll. Du som har utsatts för sån kölhållning, inte minst i det här mediet. Och ändå tar du av dina krafter och kommer hit och berättar om sjukdomen. Det är generöst och anständigt gjort. Sen skulle jag, ja, de här barnen, de såg ut att må jättebra verkligen. Mm. Och det är faktiskt så att när det gäller AIDS så är det en svår sjukdom hos barn också. Men där finns det några fall som verkar som att barn har klarat sjukdomen. Så att det kan finnas möjlighet för de här barnen också. Mm. Men det är en mycket svår sjukdom för dem. Hur länge har du varit sjuk? Jag har varit allvarligt sjuk i ungefär 2 år. Mm. Det betyder att du har legat... Eller ligger du på sjukhus? Ja, inte just nu, jag sitter här. Men jag har legat mycket på sjukhus många gånger och ibland långa perioder, ja. Mm. Men inte just nu gör du inte det, då bor du hemma? Nej, just nu bor jag bara. Mm. Det är ett av sjukdomens... AIDS består egentligen av många sjukdomar. Immunförsvaret kollapsar och så poppar det upp olika grejer med olika fula trynen. Och det är det som är huvudproblemet, är att det går väldigt vård. Det är en bergdalbana man åker. Mm. Varje gång så... går man djupare ner och har svårare att ta sig upp efteråt. Mm. Varför vill du berätta om att du har AIDS? Jag vill och vill. Jag, eftersom jag är en offentlig person så, och det är ganska känt att jag är sjuk, så har jag fått många frågor från journalister. Mm. Och jag bestämde mig för att någon gång vi träda fram och då blev det den här gången. Mm. Det är också därför att jag tycker att jag har en del saker att säga kanske. Mm. Varför har du inte berättat tidigare då? Nej, om man är, det är igen det, om man är offentlig person så vill man vara i fred, man vill ha en privat sfär. Och att vara sjuk i sig är mycket svårt, det är jobbigt.
Man vill vara i fred. Det är det här med det stora och det lilla livet. Va? Mm. Det stora livet är det offentliga livet. Det lilla livet är att kunna ligga hemma och läsa. Mm. Du sa till mig när jag frågade igår eller när det var att om du skulle träda fram så skulle det liksom bara bli AIDS hädanefter. Tror du att det kommer bli det? Nej, ett av skälen till att jag har väntat väldigt länge är att jag kan ju en del av medierna. Om det är någon som kan någonting om att vara jagad av medier i landet så tror jag att det är jag. Och jag vill alltså undvika att det bara blir en sån diskussion. Att det var han som hade AIDS och så hej då. Jag har faktiskt sysslat med det annat. Sen har jag jobbat fulltid till i augusti i år så att jag har varit upptagen av det också. Hur tror du att dina anhöriga kommer att reagera nu? Ja, de är överhuvudtaget så förståndiga så att de tycker det är bra. Jag har talat med min mor idag och hon tycker det var utmärkt att jag skulle göra det här. Starkt. Hennes reaktion var väl egentligen att det är bra det, för då kan man berätta så att andra mödrar och andra anhöriga får veta hur det här är. Du har i alla fall fått ha mycket kontakt med sjukvården. Vad har dina erfarenheter varit? Ja, det kommer låta konstigt, men för en sån här förhärdad gråsosse som jag ändå är. Och dessutom högskattebetalare och har suttit och... Ja, just det. Jag har varit det i alla fall. Dessutom har suttit och sysslat med politik. Så är det en enormt konstig upplevelse att plötsligt var enormt beroende av sjukvården. Och att upptäcka till min oerhörda lycka att det fungerar. Inte bara sjukvården och Roslagstorgs sjukhus där jag är patient, utan även allt som är kring fungerar. Apotek, försäkringskassa, människor som jobbar i den offentliga sektorn, som man blir helt beroende av det när man är så sjuk som jag är. De har ett enormt engagemang och de jobbar på ett sätt som jag är enormt imponerad av. Jag får jag är väldigt tagen av det faktiskt. Tror du inte att det beror på att det är, som du själv sa, en offentlig person då? Att du får lite bättre vård än andra? Jag tror att jag får kanske lite bättre social service. Va? Jag var sjuk länge och var inlagd flera gånger utan att det kom ut. Mm. Jag har haft lite hjälp, men jag tror att vården ensam. Mm. Det är också en grej som är häftig, att jag vet att knarkaren som ligger två rum bort, han får samma vård. Va? Mm. Samma mediciner, samma uppställning från personalen. Ja, det tror jag kan bekräfta. Mm. Att AIDS-sjukvården har varit föregångande. Vi har lärt oss att improvisera i sjukvården, så jag tror inte... Ebbe faktiskt får det mycket bättre än de andra, utan det är en väldigt fin som vi kan vara stolta över. Men är det inte så att AIDS-vården överhuvudtaget är mycket bättre än en annan vård? Ja, den får man säga, i och med att det har varit en ny sjukdom och det har varit för vår del en blandning av att behandla sjukdomen och omvårdnad, så har det inneburit en förnyelse av sjukvården. Men det hoppas man är någonting som kan sprida sig till övrig sjukvård. Mm. Det är väl alltid så med det man kallar för frontsjukvård, att om den fungerar så kommer den att leda till massa andra saker för andra sjukdomar. Mm. Och eftersom AIDS just, det är ju många olika sjukdomar. Och det är en del knäppa sjukdomar som ni inte har sett förut. Va? Och som ni lär er att bemästra. Det är ju är också en sak som jag gärna vill säga. Att loppet är inte kört för att man är smittad. Loppet är inte kört för att man är sjuk. Det finns mycket kvar. Va? Och sjukvården har fantastiska möjligheter. Det är klart, jag är ganska risig. Jag har 3-4 allvarliga sjukdomar. Men det tog lång tid innan jag kom dit. Va? Mm. När vi planerade det här programmet, innan jag hade talat med dig, så var det flera personer som inte ville vara med därför att de sa att de ville inte bli förknippade med AIDS. Och överhuvudtaget så tycker jag mig ha märkt en otrolig liksom skam och skräck som är förknippad med AIDS. Har du råkat ut för det själv, Ebbe? Nej, det vill jag inte säga att jag har. Alltså, men det är egentligen inte så konstigt. Det är en sexuellt överförd sjukdom som dessutom drabbar narkomaner och prostituerade. Och sen är det ju en läskig sjukdom därför att det är väldigt många unga människor som kroppen fullständigt kollapsar. Va? Och det ser väldigt konstigt ut. Så det är inte så konstigt att det finns fördomar. Det är ju människor som är skäms för att tala om att de har cancer. Så det är, som är, ja, fast det är väl inte lika bra. Nej, men jag tycker inte det är så konstigt. Nej. Men det, det som gör att vi tycker att det är så viktigt, vi som arbetar med att medmänniskor som Ebbe Carlsson kan komma fram och tala om att det här är då inte bara en sjukdom, utan det är sjuka medmänniskor som vi i bästa fall ska stödja och kanske till och med visa kärlek, om man ska ta till så starkt ord i det här programmet. Men det är det som gör att sjukdomen får ett ansikte, om man ska... Mm. Det är det som är viktigt med Ebbes insatser. Men du har sagt någon gång att om HIV-viruset hade drabbat oss på 50-talet, då hade det inte blivit någon epidemi.
Ja, jag tror att det här viruset, liksom de flesta smittorna, har funnits mycket länge. Men det är först i den här tiden som vi nu lever där de förutsättningar för att det ska bli en stor epidemi finns. Till exempel intravenös narkomani har ju inte funnits förut. Blodtransfusioner har inte funnits. De homosexuella kom samman i stora frigörelse och blev då väldigt många, och möjligheter för en spridning i den gruppen är väldigt stor. Så jag tror att hade det varit på 20-talet så hade just, inte just de förutsättningarna funnits. Och att även heterosexuella har levt promiskuöst. Det har de gjort, men då får man säga i Afrika har ju så mycket annat hänt. En snabb urbanisering, industrialisering, överbefolkning, allt det där har gynnat infektionens spridning där. Men menar du att vi ska återgå till en gammaldags moral och vara oskuld till vi gifter oss och hålla oss till en partner resten av livet? Är inte det här en signal att man borde göra det? Ja, att man ska ha att till exempel promiskuöst liv sexuellt, att det innebär risker. Det tror jag att det är bra att människor har klart för sig. Det här är ju en oerhört allvarlig infektion. Redan nu innan vi har visat det här programmet så är det tittare som har ringt och sagt att vad sjutton tar ni upp AIDS för? Det har liksom ingenting med vanliga människor att göra. Det är bara homosexuella och knarkare. Ja, hur fel har de inte? Det är precis när det gäller spridningen så är, om man tar antalet heterosexuellt smittat homosexuellt så är nu antalet heterosexuellt mycket, mycket större än homosexuellt. Hur är relationen? Det är ungefär en som smittas om dagen i Sverige, va? Ja, och då är, nu har de antalet heterosexuella gått om de homosexuella, får man säga. Så det är fler heterosexuella som smittas? Som nysmittas nu, kan man säga. Ebbe, när du fick reda på att du var HIV-smittad, hur reagerade du då? Fick reda på. Det tog några år efter att sjukdomen bröt ut innan läkarna visste vad som var smittämnet och hur smittan spreds. Så då kunde jag väl räkna ut att jag var i riskgrupperna. Och när jag senare då testade mig så fick jag då besked att det var så. Jag gjorde nog så många andra homosexuella att jag lade nog om mina varningar ganska tidigt. Däremot så, jag tror aldrig att man kommer över själva upplevelsen att det här är nu kört. Va? Mm. Eller att man tror att det är kört. Va? Det var ju inte kört, för jag har ju levt ganska länge ändå och haft det bra på många sätt. Va? Du har alltid sagt att det inte alls kört. Du är den... Nej, okej. Okay. Nej, vi får se. Det är inte heller, så att det är ingen idé att hålla på med det inte. Nej, men jag menar, att själv, man behöver inte bli nedgrävd. Va? Men själva sjukdomen är oerhört tuff, va? Och i den meningen är det kört, va? För det är fullt pådrag. Mm. Men när jag kom att tänka på att du alltså måste ha vetat om att du var smittad under hela den här Ebbe Carlsson-affären, kölhalningen som du kallar det, oavsett vad man tycker om vad som hände. Jag hoppas att du bara har en åsikt om det där. Ja, jag har bara en åsikt. Men hur påverkade det dig? Ditt handlande, liksom. Alltså där är det ju oerhört konstigt, det kommer att låta väldigt konstigt, men där är det på det sättet att på något sätt hjälpte det mig i det här oerhörda pådraget att jag visste att jag hade också sjukdomen framför mig. Va? Jag visste att du och dina älskade kollegor och politiker och snuskiga ämbetsmän och sådär, de kunde hälla mycket skit som helst på mig därför att jag har någonting framför mig som är ännu jävligare. Va? Så att det stärkte mig på något utomordentligt egendomligt sätt. Jag minns oerhört tydligt hur jag satt i konstitutionsutskottet och tänkte precis på det här. Här sitter de med sina jävla frågor och här sitter jag och har något helt annat att tänka på. Mm. Så det var mycket konstigt. Alltså. Kan du säga, påverkade det ditt handlande också under hela den här perioden? Jag tror att på något sätt så gjorde det att jag tog större risker. Att jag gick ut hårdare, att jag vågade mer eftersom jag liksom visste att det kom något annat som är viktigare än det här. Var det rent av så att du tänkte så här att om det så är det sista jag gör så ska jag banne mig ha tag i Palmes mördare och kosta vad det kostar? Jag har inte hållit på precis med det, men det jag röjde i, om man nu kan använda det uttrycket, det gjorde jag bland annat därför att jag var säker på att jag hade ingen karriär framför mig, jag är inte 40, jag ska inte bli professor någonstans och dra mig tillbaka. Och dra mig tillbaka. Utan jag visste att jag har ett begränsat antal år och då kan jag ta tag i det här och det gör inte så mycket. Och det är inte en efterhandskonstruktion? Jag talade med en vän om det då. Mm. Okej, var det någon som visste om att du var HIV-smittad i hela... Min läkare, någon annan, fanns ingen anledning att tala med. Jag hade inga relationer med de andra, så att, sexuella relationer också.
Det var ju en av den sommarens egendomligheter. Ja, att jag hade, hade sexuella relationer med alla, inklusive homosexuella relationer med alla, inklusive med Anna-Greta Leijon, vilket var något tekniskt svårt. Men det var lite besvärligt. Det är lite intressant ändå att tänka tillbaka på det. Det är nu med 3-3,5 år sedan. Hur hysteriska många blev. Va? Mm. Och jag har ju träffat många av dem och de är idag ganska generade. Va? Mm. Mm. Kan du säga att det var någonting som du gjorde då som du inte skulle ha gjort om du hade varit frisk? Ja, om jag hade varit, om jag hade haft den här professorskarriären framför mig eller något liknande, då hade jag nog legat lågt. Det tror jag. Ursäkta. Du säger, vilket är svårt att förstå måste jag erkänna, att, att du blev stärkt under Ebbe Carlsson-affären eller skriverierna av att veta att du samtidigt hade HIV. Men det måste väl också ha varit så att du någon gång kände, ska alla helveten i världen drabba just mig? Ja, drabba och drabba. Jag tycker man ska ingå, alla offentliga personer i Sverige ska ingå ett avtal att under 6 månader inte använda ordet drabba. Alla drabbas hela tiden från morgon till kväll i varenda nyhetssändning. Jag håller med. Men, jag tror men jag har sagt det 3 gånger ikväll. I det här fallet är det så att det här viruset har jag dragit på mig under kraftfullt syndande och det är jag själv ansvarig för. Visserligen var det väl så att när jag fick det så visste jag inte att det gick till på det sättet. Det är troligt. Va? Och när det gäller mina offentliga ståhej så är jag ju ansvarig för det också i någon mån. Va? Så jag tycker inte precis att det har drabbat mig. Va? Men det är klart att jag tyckte att det har varit lite mycket ibland. Va? Å andra sidan så är det så att tränar man mycket så blir man stark. Va? Mm. Och det gäller det här också, att stå emot offentligt tryck. Mm. När jag har pratat med dig i telefon nu och när jag liksom bara lyssnar på dig, då låter du precis som en frisk människa i mitten på livet. Man har inte alls en känsla av att det här är en människa som är svårt sjuk. Vad beror det på? Jag säga, det är ju inte du, för du hostar mer än jag. Men alltså... Ja, men det är ju inte så. Men däremot så har jag då hittills under den här resan kunnat resa mig varje gång. Och det har inte varit enkelt. Och, jag hoppas att det ska gå några gånger till. Och det är klart att lite teater är det väl också. Man måste försöka. Det hör till. Det gäller alla som har allvarliga sjukdomar, de vet att det är så. Man måste upp ur sängen och man måste i duschen och klä upp sig och försöka och göra någonting. Lägger man sig i sängen och låter sjukdomen ha sitt förlopp så kommer man ingen vart. Hur är det med dina vänner? Hur reagerade de? För att du har inte gått ut offentligt som det heter, men du har ju berättat för i alla fall, jag vet inte hur lång tid, men jag vet att du har berättat för dina vänner att du har haft AIDS. Alltså, jag är en person som är mycket gynnad när det gäller vänner. Va? Jag har det mycket bra. Va? Jag har många vänner och några som är mycket nära. Och successivt, det var ett av skälen till att jag i början ville kunna vårdas utan att det blev känt. Det var att jag ville tala med dem själv. Va? De har tagit det här väldigt bra. Jag får ett fantastiskt stöd. Jag har vissa problem med köbildningen ibland när jag är sjuk. Va? Men ja, jag har många polare från olika delar av mitt liv och de vill besöka och sådär. Ibland är man för trött för det. Va? Men jag tycker det har gått oerhört bra. Jag har inga negativa erfarenheter utan det har gått väldigt bra. Va? Och det gäller min familj och det gäller mina arbetskamrater och som jag har jobbat med, va, på Bonniers. Så det har varit oerhört bra. Men jag menar, dina erfarenheter stämmer inte alls med det som jag då har hört. Sven, är världen så god som Ebbe beskriver? Ställer vänner alltid upp och anhöriga accepterar? Och... Ja, en professor ska ju veta allt, men jag tror att den är... Ja, jag tror i gemen så är det nog så att man blir ändå relativt positivt bemött. Men även om det är kanske något mer idylliskt än flertalet beskriver det. Det kanske har... Ja, det kan ju bero på det sätt som jag... Jag har snackat med mina vänner och arbetskamrater och förklarat hur det är. Va? Att man får igen det då, en viss öppenhet. Va? Det vill jag nog ändå säga att det var väl det klokaste jag gjorde, att jag snackade ganska öppet med kamraterna. Men några av dem blir mycket ledsna. Va? De blir mer ledsna än jag. Så det är ett av problemen, att man får trösta sina polare. Va? Ja. Men det får man ta. Men nu är det inte något problem med det, utan nu går det väldigt bra. Det finns ju trots allt många exempel på människor som in i det sista... inte ens in i döden avslöjar att de har infektionen, så nu finns det många krafter kring den här sjukdomen kvar i samhället och hos människorna. Mm.
Du ser ju väldigt tärd ut, men häromdagen så var vi ute på krogen och käkade lunch och sen hörde jag att du hade varit på en förlagsfest på kvällen och så går du ut med din hund på promenader. Du hade mött honom med Liljans. Det är inte min hund, det är leasinghunden Cleo. Men du... jag är hundvakt ikväll, va? Och hunden ringde innan du ringde, va? Ja. Nej, men det alltså jag har den inställningen och livligt uppmanar därtill utav Sven och hans medarbetare och inte minst de sköterskorna på Roslagstulls sjukhus att stick härifrån, ge dig ut, va? Mm. Låt inte oss få klona i dig för då är det kört, va? Det kommer, jag tror att jag kanske då har psyke till det också, va? Mm. Och jag gör olika saker hela tiden. Du har redan sagt att du får hjälp av din omgivning, alltså. Massor. Vad är det, om man då känner någon som är AIDS-sjuk, har du något råd att ge till vänner så att säga, eller släktingar? Vad är det bästa sättet? Jag tror det är att det är det som min mamma säger, att det är viktigt att tala öppet om det. Va? Mm. Våga det, att prata med sina anhöriga och sina arbetskamrater. Det är klart att man kan få negativa reaktioner, men jag tror man får mycket positivt. Va? Mm. Säger man inget själv? Jag hade en god vän som dog för några år sedan. Han sa ingenting till mig. Jag såg ju på honom att han var sjuk. Men jag tog inte upp det med honom. Va? Och när han kom och berättade att han var sjuk så var han så dålig så att jag kunde inte hjälpa honom på något sätt. Mm. Jag tror att det är viktigt att man vågar det. Va? För ungefär ett år sedan så var du med i det här programmet också. Då var jag fetare. Ja, det var du. Men vi pratade dessutom om hundar och du sa att du gillar hundar jättemycket. Men du hade ingen. Nej. Och nu har du visserligen inte skaffat en egen hund. Men nej. Du har en leasinghund. Ändå en leasinghund. Ja, du är alltså hundvakt. Ja, jag är dagpappa. Hur orkar du det då? Det är en afrikansk, vad heter det? Lejonhund. Afrikansk lejonhund eller Rhodesian Ridgeback. Lejonhund, du hänger fast i den där gamla lejonen. Jag trodde inte det skulle komma. Men ja, nej, det är mycket bra. Hon är mycket, det är mycket egendom, för hon har precis blivit könsmogen och då blir hon också, det här är mycket skarp, kan man en skarp hund som vaktar. Och då är det så egendomligt så att hon vaktar inte sin matte och husse, men hon vaktar mig hela tiden och biter olika personer, till exempel Stina Dabrowski. Ja, när jag kom in så skällde hon, ja. Det hade hon aldrig gjort. Vi har konsulterat olika experter, vi kan inte komma på annat än att hunden har insett att jag är krasslig. Mm. Och framförallt när vi är ute, för då rör jag mig kanske långsammare än jag gjorde förra. Vad har varit svårast med att ha sjukdomen AIDS? Ja. Sjukdomen i sig är vidrig, va? Det är viktigt. Alltså, det här är ingen barnlek. Va? Det är enorma påfrestningar. För mig var det, jag hade bestämt mig och talat med mina kollegor och arbetskamrater att jag skulle försöka jobba så länge jag kunde gå på benen. Och för mig var det svårast att bestämma mig för att inte göra det, för jag orkade inte. Mm. Du alltså och det beror på att jag hade ju ett jobb som jag älskade och arbetskamrater och medarbetare som jag är mycket beroende av. Men att komma fram till det och att ge efter och acceptera sjukdomen, det var svårt för mig. Du har alltså, för de som inte vet, min dotter frågar faktiskt, Ebbe Carlsson, jag vet liksom Ebbe Carlsson har man hört, men vad är han egentligen? Du har alltså varit väldigt framgångsrik förlagschef på Bonniers. Ja, jag har varit förlagschef på Bonniers, ja. Gett ut deras största succé någonsin, bland annat. Mm. Sven, jag tänkte på en sak bara, det har visserligen tjatats om väldigt mycket, men det skadar väl aldrig att tjata om det en gång till. Hur smittar AIDS? Ja, det är framförallt en sexuellt smittsam sjukdom då. Men det kan ju smitta, som vi sa, med injektioner och blodöverföring. Men 99% är det en sexuellt överförbar sjukdom. Hetero- eller homosexuellt smittsam sjukdom. Med så en relativt låg smittsamhet. Så man kan inte bli smittad när man tar i någon och kramar Nej, någon? Nej, absolut inte. Så vet vi känner till. För att det finns ju inom en familj, och där har man ju väldigt nära kontakt. Och där har man inte hittat någon smitta inom en familj när det är en som är smittad. Så att det kan man nog stort sett utsluta. Och inte heller mellan barn och föräldrar. Så det är omöjligt. Jag läste någon otäck siffra om att idag är det 10 miljoner som är HIV-smittade. Om 9 år så kommer det att vara... Det är varmt här. Alltså. Ja, jag känner också hur det rinner. Om 9 år så kommer det att vara 40 miljoner lågt räknat HIV-smittade och därav 10 miljoner barn. Ja, det tycker jag låter som rimliga siffror. Då är det WHO-siffror där. Ja. Finns det, kommer vi att hitta någon bot? Ja, ja. När då? Det är klart. Ja, ska jag säga en tid? Ja, jag tror att vi ska ha en sån här bromsmedicin som kan varaktigt stoppa infektionen. I alla fall före år 2000. Allra senast. Det är viktigt att säga att redan nu åstadkommer sjukvården oerhört mycket som de inte kunde för 3 eller 5 eller 6 år sedan.
framförallt i sjukdomsförloppet. Så. Ja, så kallade livskvaliteten från det att man har fått diagnosen AIDS, den är ju betydligt bättre än förr. Det tar längre tid och man lever längre och mår bättre under den perioden. Och där händer ju en massa saker hela tiden också. I början så fick man då ligga hälften av tiden från det man är sjuk till det man inte klarar så länge på sjukhus. Nu kanske det är 5% av tiden, så mycket liten tid på sjukhus. Utan hur står det ut med tanken på att du kanske kommer att dö snart? När man har en sån här allvarlig sjukdom och när man är så konstig som jag är, så försöker man då att bemästra det, tänka på det, tänka igenom det. Och jag har talat mycket med mina vänner om det här. Och jag är alldeles lugn. Nu är det du som säger att jag kommer dö snart, va? Det vet man ju inte så mycket om, va? Egentligen så skulle jag ju varit död redan om man ska... Ja, det skulle jag. Ja, man ska vara... Varför då? Ja, alltså en sån här kämpe, det, ja, han har en mycket svår infektion. Så jag tror att det är mycket att han har den här energin som gör att han bemästrar angrepp på angrepp med hjälp av de mediciner vi har. Jag måste säga att jag aldrig träffat någon som verkar så tuff som du. Alltså, det har inte bara med det här att göra, utan överhuvudtaget. Det är nog genetiskt. Det är genetiskt. Det är genetiskt. Men alltså, så att, med döden då. Det är vad man tänker oerhört mycket på. Va? Nu har jag ingen som helst religiös tro. Jag tror att när det är slut så är det slut. Va? Och jag är inte särskilt pressad. De gånger då jag har varit nära ögat här de senaste två åren, så har jag inte fått särskilt mycket panik. Däremot har doktorerna varit ganska skärade ett par gånger. Va? Sen har jag gjort upp med mina polare och de har lovat att de ska... får man skämta här? Det får man. Ska elda upp mig i en kanot under Västerbron. Och Hasse Holmer har då lovat att han ska skaffa tillstånd enligt lagen om allmänna sammankomster. Men jag tror att man, med lite svart humor och att acceptera det, så klarar jag det här. Fast det är inte så oerhört jobbigt. Va? Det är klart det. Och jag vill säga en annan sak. Ja, om vi har tid. Jag låg inne i samband med valrörelsen. Det innebär att jag genomled stort sett alla radio- och tv-program om valet och läste mycket tidningar. Och när man ligger där då relativt hjälplös och får denna enorma omvårdnad, så är det lite grann man kräks på alla de politiker som talar hur dåligt det är den offentliga sektorn. Va? Jag skulle vilja se några av de här greven eller hans betjänt, va? Gå upp och torka spyor någon morgon. Va? Alltså det är en sån konstig upplevelse att få denna jätteomvårdnad och hela tiden höra varenda radioprogram att det är kass och det är dåligt och de jobbar inte, de är slöa. Det är en sån förolämpning mot vårdens folk, så jag blir oerhört upprörd. Och jag tror att jag har talat med många om detta, och jag tror att alla som är i Sverige har allvarliga sjukdomar, de gör den här upplevelsen att det stämmer ju inte alls. Utan det funkar. Och det är en stor grej. Planerar du för framtiden? Ja och nej. Nästa helg ska vi ha budgetmöte i Kanotförbundet. Du är ordförande där? Ja, jag är ordförande där några månader till. Och sen har jag faktiskt en rättegång kvar. Jag är ju frikänd i Stockholms tingsrätt för smuggling. Men åklagaren ger sig inte, så han har gått till hovrätten. Dock har han glömt att lägga fram någon bevisning, men det får vi prata med honom om. Och så du ska ha en januari. Rättegång till alltså? Ja, jag är ju samma mål i hovrätten i januari. Det är för att det är väl en del av de här allmänna besparingarna i samhället. Att det ska gå iväg några miljoner till där. Okej, är det något annat speciellt som du vill säga innan vi... Ja, då vill jag vara alldeles allvarlig, va? Och säga att det här är en enormt läskig sjukdom. Va? Och den är svår att ha. Men det finns hopp. Va? Det är så att när man får bra vård, vilket man får i Sverige, så kan man leva längre och det går ganska bra. Det finns ljus i tunneln när det gäller mediciner och sånt. Sen är det så att när man har sjukdomen så tänker man mycket på de som lever ute i samhället och som skojar om det och skämtar om det. Det här kan man inte skämta om. Det här ska man undvika. Eftersom man numera vet hur man undviker det, så tycker jag att det ska man tänka på i familjerna och i skolan och mellan kompisar. Det går att undvika den här sjukdomen. Tack för att du kom hit. Tack Sven. Tack Sven. Nu lyssnar vi på Benny Andersson. Thank you.
Lars Moberg, Ebbe Carlssons läkare, han sa någonting som jag tyckte var väldigt klokt. Han sa så här att AIDS har inneburit en renässans för kärleken därför att vi måste börja älska varandra mer omtänksamt nu och vi måste ta hand om dem. Jag kan inte säga, jag har drabbats, men jag vet inte vad jag ska säga, de som är sjuka. Håller du med? Ja, det gör jag. Jag var ju omkring med ett AIDS-program för 10 år sedan, bland annat hos Sven då, och fick... kom omkring som en så kallad skådespelare och fick kontakt med verkligheten. Och det, naturligtvis är det alltid kärlek. Det är alltid kärleken. Vi kan aldrig bjuda tillräckligt vad det än gäller. Du har invigt Noaks ark och ja. Prinsessan Kristina är en hedersordförande eller viceordförande i den organisationen. Och de arbetar med att stödja och hjälpa AIDS-sjuka och deras anhöriga. Och de arbetar också väldigt mycket med förebyggande information och upplysning och sånt. Och... om det är någon som vill ge sitt stöd till Noaks ark så går det väldigt bra. De har postgironummer 539935-7. Och nu kommer Einbusk Singers. Nej, godnatt, sagan först. Oh, förlåt. Ja, du glömde mig. Men det var jag det, lille vän. Förlåt. jag griper in. Jag ska be på önskan av Stina bland annat att få... läsa en god nattsaga. En lång bit toapapper hade fastnat i linningen på kjolen. Hon upptäckte det nu i baren, sittande på stolen. Hon tänkte, detta var ett öde värre än döden. Och då steg han fram. En räddare i nöden. Han sa, är du sugen på en dans? Jag är en kille som gillar brudar med svans. Och något senare var första drinken tömd. Och svansen var för länge sedan glömd. Han hette Roland Segerklo, bosatt i Stockholm, men född i Jo. Han såg mysig ut kanske. Lite smal, men mycket trevlig. Väldigt verbal. Tiden gick och samtalet flöt. Roland blev Rolle och hon bara njöt. När baren stängde hade klockan blivit 3. Då hade hon redan bjudit hem honom på te. Earl Grey, köket på 4 minuter och 17 sekunder. Sen låg de i sängen. Han... över och hon under. Kan du nu tänka dig henne naken mitt i natten börja tjata om kondom och ta upp AIDS-debatten? Nej, hon gjorde som de allra flesta, höll tyst för att inte spoliera det bästa. Säkert har du redan börjat förmoda att prinsen Rolle blev hennes värsta groda. Hon tänkte, nej, det händer andra, men inte drabbas jag. Och just på detta vis drabbas någon varje dag. Låt mig
hjärtan så som den jag är. Den jag försöker